Det här känns som när jag sitter med min farsa. Sen kommer hans farbror från terran. Sen de berättar historier om sig själva. Och jag sitter där och jag bara, åh vad fan kul, härligt. Jag har ingen aning, men det känns asvackert det här. Sen slog det mig för ungefär 8 månader sen. Jag är rik. Jag är rik. Man, jag köpte allt. Du kommenterar mitt hår det första du gjorde. Sen du har den här frisyren. Man, är mitt är satir. Det är skådespeleri. Ditt är 100% verkligt, man. Inklusive 50 kilo glans du har i håret. Börja inte. Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Det är avsnitt 6. Jag heter Anis och med mig i handlingarna har jag min otroliga partner in crime, Behrouz Badre. Hej Behrouz, hur mår du? Ja, jag mår fantastiskt själv. Nej, men det är bakfull. Nej, men sluta. Sober oktober blev oktober oktober. Det måste vi klippa bort. Det är ingen bra reklam för det alltså. Men allt är som det ska, jag är bakfull igen på en söndag. Nej men jag har haft en bra helg, eller ja, speciell helg, men det var det. Jag har jobbat med Idol också, kul. Och så, och idag är en väldigt, idag är en speciell dag. Idag är en speciell söndag, ett speciellt avsnitt. För att jag har hållit på med YouTube i 4 år. Och av alla gäster jag har haft så finns det en, så, det finns få som jag har den här synken med. Det är du, det är han. Och det är typ det. Så vi har, det finns förståelse på plan som är otroliga. Så därför så skriver vi återigen historia i Sveriges enda talkshow som också finns i podcastformat. Mina damer och herrar, jag är äran att presentera. Han är TV-ansikte. Han är Kristallen nominerad. Han är podcast på Spotify. Han har det ena och det tredje. Han är, mina damer och herrar, Filip Dickman! Just det, det här är Välkommen. Välkommen. Lyssna, det här är... Känner du trion? Jag känner de tre musketörerna. Nu kan vi bli Swedish House Mafia på riktigt alltså. Ja. Oj, nu. Jag känner alltså Charlie's Importer. Oh, ja. Charlie's Importer. Kebab House Mafia i huset. Kebab House Mafia. Hur mår du min kära broder? Jag mår jättebra, jag måste säga, jag känner mig jättehotad av hans bakåtstickade hår. Ja, han, bror, ingen har det här hårfästet. Wow. Eller hur? Kvalitet på ditt hår. Det här är för att ibland jag slår mig från framför, men då kommer bakifrån såhär, de försvinner. Men ditt hår är kvalitet. Bror, han tar hand om sitt hår bättre än vad jag tar hand om mitt hem. Hans hår känns som en härskarteknik. Det känns som att han signalerar, ni är min undersåte. Jag är över er. Jag ansiktet ut för Armani Teheran. Det är därför. Ja, det är därför. Armani, ni skyddar oss pengar nu. Hur mår du? Så, jag mår bra. Det går bra. Jag tror att man är, det här branschen är för länge. Man är helt så här... Fuckar lite. Här kan jag säga det. För här, lyssna, jag är Anis, go way back. Jag är Anis, go way back. Det är fri TV. Det är som Al Jazeera. Du kan säga vad du vill där. Mannen, flippat med Al Jazeera. Vi i Al Jazeera har ändå bra, man. Jag svär, talkshow Al Jazeera. Jag och Anis har snackat skit om den här branschen i 7 år. Och du vet, ja, jag märker, jag blir, vet så, du vet, folk kommer in i branschen, kanske lite så chockade från början, lite arga, lite bla bla bla. Sen med åren de mjuknar, de blir, jag blev argare och argare varje år. Så varje gång jag ser Anis, han får det humor, det är helt så, man, jag kan inte börja. Men det är också kul, jag och Filip kan ringa varandra och vi har gossip, vi ringer på FaceTime, vi sitter och kedjeröker och snackar om folk och om saker som händer. Det är väldigt kul, det finns ingen som jag kan ventilera med om andra offentliga personer. Och vi är jättetröstgivande, om han sitter och skriker på folk, jag skrattar bara. Ja. Vi har rygg på varandra. Vi är också så här, vi har haft rygg på varandra sedan dag ett. Mannen, säg till dem! Alltså på riktigt, det har alltid varit, bro, den här killen, han kom till mig att snacka skit om det, bara så att du vet. Filip kommer till mig, han bad den här personen sa det här om det, håll och akta dig för den. Och sen det visar sig, vi har alltid rätt. Ja, jag har alltid rätt. Vet du vad, sen cancel de sig själva. Det här känns som när jag sitter med min farsa, sen kommer hans farbror från terran. Sen de berättar historier om sig själva. Och jag sitter där och jag bara, åh vad fan kul, härligt. Jag har ingen aning, men det känns asvackert det här. Alltså. Behrouz, när jag var i din ålder. När jag var i din ålder, jag träffade Filip och vi gjorde mycket saker tillsammans. I mean, Jeff. Vet du vad min pappa sa till mig när jag var lite? Han bara, idiot. När jag var i din ålder, jag var äldre än dig. Mannen, vad är det med deras... När jag var i din ålder, jag hade bättre betyg. Mannen, du slutade skolan, du gick i 4:e klass. Vi hade 2 ämnen. Nej, bästa är så här, när du skulle skolan. När jag
I var ung i Teheran. Jag gick, det var 27 minus. Det var snö, man kunde inte gå ut. Jag gick 13 mil. Sen jag gav mattelektion till dem efter skolan till andra barnen. Vad du har gjort? Du har inte ens gått till skolan idag. Man bara, bror, det här är helt omöjligt. Hur är det här? Det här borsan, det är största mitoman. Det finns ingen som kan göra det här. Nej, deras fantasi är sjuk. Det är sjuk. Men jag har aldrig sett så kontrast av så skandinaviskt hår och en sån blanka brytning någonsin. Bro, i hela det här, mitt liv. Det här kallas assimilering. Ja, det här är kvotering. Det är på nästa nivå. Assimilering ändå. Jag har gjort tillräckligt för att passa in. Du markerar mot dem. Lyssna. Jag gör vad ni gör bättre än er. Du ska se på Spybar. De vill neka mig, men när de ser mig de bara, kom in. Ja, du måste, man. Ja. Du har, det är status vid det här laget. Det är ett frikort. Ta rygg på mig, jag kommer visa er framtiden. Ja, tack så mycket. I den här talkshowen, Filip, så snackar vi om saker som är på tapeten som vår kära producent Emil tar fram. Välkommen. Tjena. Tack. Bro, lyssna på hans röst. Ja. Om du någonsin... Radioröst. Bro, sex novell. Ja. Aura. Blunda och tänk. Kör. Säg någonting. Ska jag säga? Ska jag läsa en sexnovell? Ja. Men jag har ju redan signat kontrakt med Berra om att vi ska släppa den nästa år. Hör du hans röst, brorsan? Hans röst, what the fuck? Hör du hur otrolig det är? Jag vill bara att han ska läsa godnattsagor för mig när jag ska sova. Ej, du har ju jättebra röst. Tack, mannen. Tack. Den passar till ditt utseende. Det hade varit jävla segt om det var tvärtom. Jag kan inte förklara det, för att ditt utseende är oskyldigt. Ja, och din röst är... Barry White. Det är inte oskyldigt. Din röst är kahpa. Han har tagit fram massa saker vi ska prata om. Men först så vill vi göra lite faktaruta med dig, Filip, i och med att du är gäst. Vi kan börja med namn och ålder och vad du jobbar med. Filip Kikman, 25 år, Stockholm. Vad jobbar vi ens med? Vi är arbetslösa. Tidsmiljonärer. Första gången jag såg Filip, det var första gången väldigt många såg Filip, det var i ett program som jag numera programleder som heter Idol. Ändå fett cirkel. Eller hur? Cirkel, jag svär. Och Berra har inte sett det här klippet. Har du inte sett det? Kan vi bara säga, alltså, det här klippet har hur många miljoner visningar? Alltså, 3,1. Jag måste dock säga en grej. Ja. På den tiden den sändes, Facebook var skitstort. Ja. Så TV4 Plays video gick viral på Facebook. Aha. Så nyheterna började prata om de grejer. Så detta är egentligen inte official numbers. Men jag fattar. Det finns back med. Then. Ja, jag fattar. Men vänta, innan jag ser ju att någon har pausat klippen, men det här, är det seriöst? Eller vad, jag fattar inte. Kan du sjunga eller? Vi gör såhär, vi säger ingenting. Sjunger du imse spindel på arabiska? Mannen, ser inte du mina kläder? Jag vet inte att du ska förklara något. Jag älskar att han ska gå in i det här utan någon som helst kontext. Jag kan fråga, hur länge sedan var det här? Det var 2016, tror jag, 17. 14. Ja. Länge sedan. Din outfit var före sin tid. Det här var startskottet på Philips karriär. Om du vill lyssna, jag antar att du har hört den här. Om du vill lyssna på det, jag vill inte lyssna. Det här är, alltså, det här är svensk TV-historia. Det här är svensk TV-historia, alltså. Du vet så här, alla TV, alltså, TV har liksom de här klassikerna. Heter jag Elnor, alla de här. Det här är en utav dem. Jag kallades för övrigt Sångturken. Sångturken, är det sant? Okej, okay. Och jag hoppas att ni som lyssnar kommer ju få höra. Men jag rekommenderar att man kollar på det på YouTube om man vill ha en immersive experience IMAX 4D. Okej, okay. Tryck play. Filip Dickman. Okej, hur har du kommit in på musiken? Animaden säger att jag sjunger fint som fågel. Jag sjunger jättefint. Sjunger fint som fågel. Åh, det säger mammor. Vilken snäll mamma du har. Ja, jättesnäll, bästa till mamma. Vad ska du sjunga för henne och för oss idag? Jag har den Titanic. Celine Dion. Den Titanic. Fantastiskt. Ja, men den älskar jag. Every night in my dream I see you. I see you. That is how I know you. Go on, go on, go on. Never, ever you go. I believe that the heart will go on and on. Ja, men det är underbart. Vet du vad jag tänkte? Jag tänkte att du skulle ha påfågel när du sa innan. Men det är inte det. Det är mer som liksom en enbent skata. Liksom. Nej, men Alexander, jo, det är det. Så här. Kolla, är det. Byxorna, man. Vänta, vi måste se det här. Men jag måste bara säga, sjöng du eller gjorde du någon utskällning? Eller vad är det för någonting? Det var parläten, man. Parningsläten. Men man, jag kan inte komma över hur perfekt jag fick de slingorna på håret. Det här är förstås inte intressant. Vet du hur långt det tog mig? Kanske en timme att få till håret i portis.
Mamma älskar dig väldigt mycket. Mm. Och därför tycker hon du är jättebra. Ja. Yeah. Men för oss som inte är din mamma, då låter det... Men hallå, inte bara den min mamma säger jag sjunger fin. Andra säger också jag sjunger fin. Okej, let me bring it down to you then. Det låter inte bra. Alla andra säger att ni låter bra, bara ni säger inte jag låter bra. Okej, vem har du frågat mer då? Det är kompisar. Skola. Men då är de taskiga mot dig. Nej, ni taskiga. Lyssna nu här. Du är en jätteskön kille. Ja. Men din röst finns jag inte. Jag älskar att hon tar det fett seriöst. Vi alla olika, vi alla har olika åsikt. Lyssna så ni kanske tycker den är dålig med andra. Nej, du får jättegärna karriär utanför Idol. Men det är vi som bestämmer Idol. Men, och vi hör inte någon stor sång. Lyssna nu, vänta det här. Ja, vi gör inte. Jag inte tror. Jag tror jo, ni... men så är det. Rasist. Du tror att vi är rasist, vi är halvpalestinier. Så kom inte och snacka om rasism. Alltså jag ska inte bli superseriös också. Kalla mig rasist. Är du huvudet fan, jag är palestinier. Det här är trauma man. Alltså du fattar inte, jag, efter det här, jag sprang ut, okej. Okay? Så Idol kommer efter, du ska ha en synk efteråt. Så jag springer ut, vet, jag har med min påse och grejer, jag sticker därifrån och de jagar mig och kommer tillbaks. Så vet du, fuck vad jag ska säga, jag bara, jag blev ledsen, jag tog illa upp och jag bara sa rasist, men jag menar inte det, de är fina. Det var mitt ursäkt, men jag kunde inte break karaktär. Och under hela det här är typ, hela det här dramat pågår i en timme. Under hela den här timmen allt jag vill säga, mannen, jag skämtar bara, det är prank. Men jag vågar inte. Men jag som känner dig, jag ser att det är ett tillfälle du brister, du är på väg att brista, eller hur? Och vet, jag vill bara säga surprise, men det här är först, vet, normalt hade jag bara gjort så i typ skolan eller du vet så, jag ska, min bror har bytt skola till typ gymnasiet i Helsingborg, säger vi, så han ska hämta mig första dagen, så jag prankar dem, jag låtsas som att jag är hans kusin från Irak. Okej, okay? Men jag har gjort det med få människor. Jag har aldrig gjort det on a bigger scale. Så i mitt huvud, om jag gick in i karaktären, jag kunde inte break out så lätt. Det var antingen eller. Ja. Men varför? Men, ja, exakt. Hur fick du den här idén? Kolla, det är en lång historia. För att göra den kort. Då, det var året, det var andra ring. Så jag visste att tredje ring måste jag få A på allt i, alltså gymnasiet. Okay. Annars kommer jag inte bli advokat. Utöver det, på den tiden har jag alltid interna bråk om är jag rolig eller är jag smart? Du vet, gymnasiet, det är typ, vem är jag? Mm. Ja. Ska jag vara advokat för typ, hej, jag ska göra familjen stolt, men jag själv är cool. Jag visste inte. Och ena sidan, allt är lall, jag bryr mig inte om livet. Och andra sidan, jag får alltså, utbrott när någon gör något fel. Så jag hade så två olika sidor som bråkade. Ja. Jag tänkte, en tjej med klass skulle ändå gå till, söka till Idol, stackaren. Hon kom inte med i tv, hon gick vidare dit, men hon tog inte med henne, för jag tog över hela. Så hon skulle med, så vi gjorde det till en grej med skolan. Du vet så, 5, 6, 7 klasskamrater kom, hon skulle med, vi skulle supporta henne. Och de bara, sök du också, för skojs skull. Men vet, när du skickar in sån application, man tänker inte på att det ska bli en grej. Mm. Så när jag går dit har jag egentligen blackout, exakt när jag går in, för jag tänkte, what the fuck, vad håller jag på med? Jag kommer fucka mitt liv. I skjortan och kragen. Ja mannen, utöver det finns ju så pre-grejer man gör innan man hamnar där, ja. Okej, okay? Utan att gå in på detaljer så finns det såna här förgrejer. Och då är vi i kö och grejer. Mannen, jag är typ pubertal ungdom. Som tjejer och sånt är där jag snackar. Och för att kompensera för jag såg ut, jag snackar extra mycket. Så jag snackar, vet, jag är rolig, jag är charmig hit och dit. Jag tog vissa, inte Snap, Facebook, Messenger-grejer. Vet, man addar varandra och grejer. Mitt i allt, en av tjejerna, inte hon jag tatt, typ hennes kompis. Hon satt i den juryn. Så jag har redan break-karaktär. Ah. Så den addition är inte vad jag gav dem. Nej, jag fattar. Då gick jag in så här, yo, yo, yo. Så jag var importig, men jag hade ändå pratat vanligt. Man hade lyssnat trauma. Ja. Men jag fattade, du visste inte om du ville bli advokat. Och från jag det du gick dit och gjorde det. Vad är logiken i det här? Jag visste. Du bara, låt mig gå dit. Nej, och jag sjunger Titanic. Sen vi ser om jag blir advokat eller inte. Jag bara, lyssna. Jag visste att jag skulle bli advokat. Men jag vill göra något komiskt så jag kan lägga komediskorna på hyllan typ. Ja. Jag har fått leva ut. Bro, du skulle gå och göra en sista grej. En första grej, jag hade aldrig gjort det. Så gjorde jag det och du vet, man får, om det blir så viral, du får ju massa erbjudningar och grejer efteråt. Vet, så kom hit, var med i tv här. Och jag var helt så, lyssna, jag kommer bara om ni fixar flygbiljetter. Hit och ingen sånt, ingen nappar på det. För jag minns Idol då, den säsongen fyllde 10 år. Ja. Och då, jag kom bland annat på andra plats av mest underhållande audition genom alla tider, mest ikoniska. Så de ville ha mig, han som spelar gitarr, Ola, Emanuel. Nej, Oga, Oleg. Oleg, han kom etta. Han ryssen. Ja, jag tror han kom etta. Elektropop.
Ja, aha, den där jäveln. Den hörde man ju. Den kom etta i alla fall. Elektropop. Dags att vi gör elektropop. Brorsan, vi kör elektropop. Så de bjöd in oss till typ studion efter studiogrevet, det fuck vad. Och det var massa sånt annat skit jag skulle göra. Men jag hade tackat det till allt, för jag skulle fokusera på plugget. Jag ville komma in på juristprogrammet. Så kommer jag in, och efter jag kommer in och flyttar till Göteborg, och i där ett halvår, mannen, plugget tråkade ut mitt liv. Ja. Då började jag på Instagram, så jag gjorde inget på 2 år. Ah. Det var inte min break. Alltså, det var ju alla kände igen mig för. Men jag var trauma smamma efter det där. Alltså, jag pausade i 2 år och gjorde ingenting. Oh, men fattade folk att du drev? När de kom? Nej, man, är därför jag blev traumatiserad. Det är det jag menar. Jag tänkte att det skulle vara en rolig grej. Så vet du hur mycket jag skämdes? Jag går in i bussen, det var i Malmö. Jag går in i bussen, jag har kvar min idollapp och allting. Och folk, vet du, gamla svenska mammor kommer, vet du, typ 50 plus, kommer bara i bussen. Wow, hoppas det gick bra för dig. Allting, man, jag kallar mig så, är det släktstam för rasist? Så vet du, jag skämdes ihjäl, för alla var helt så, hur gick det? Och jag kände mig oförtjänt att ta emot empati, för jag visste vad jag precis hade gjort. Men du såg jävligt snabb ut i din outfit, alltså. Mannen snabbast. Det måste varit farligt på sånt alltså, diskotek. Snabbast svarta solglasögon. Jättesnabba. Den är otrolig. Den här luggen är det alltså. Det blev ju bror. Det är årets Halloween outfit. Bror, du kom och kommenterade. Det blev på riktigt. Du kommenterade mitt hår det första du gjorde. Sen du har den här frisyren. Mannen, mitt är satir. Det är skådespeleri. Ditt är 100% verkligt, mannen. Inklusive 50 kilo glans har i håret. Börja inte. Ja, men fan. Okej. Okay, men jag undrar så här. Hade du tänkt innan att du, för du visste ju att de skulle säga att du var skräck. Hade du tänkt innan att du skulle säga att du är resist? Jag övar hemma. När jag gick in i karaktär. Jag går ju in i en importisk karaktär. Typiskt importer och ser rasist typ i skolan om det inte gick bra för dem. Så på den tiden, ni måste fatta, jag är inte erfaren komiker. Går jag in i karaktär, jag är i. Så när jag övar hemma och rasist flög ut ur min mun, så sa allihopa nej. Du får inte göra det, bara okej, jag ska inte göra det. Så jag försökte hitta en sån där mellanting. För antingen ser du ut som en dålig skådespelare, för att du vad heter det? Du går inte all in i karaktären. Eller så måste du gå all in och då kommer sånt skit. Så jag hade blackout innan. Då sa jag all or nothing. Jag hade inte mitt nervsystem till att inte man gör balansera. Så fort det kommer skäms jag. Det flyger ut ur min mun. Det var inte taktiskt, men det var karaktären. Ja. Spånade ju du. Du gjorde ju en spin-off på den här karaktären sen. Ja, alltså den här karaktären var med långt innan detta. Alltså jag höll på med den här karaktären hemma och alltså också. Nära och kära. Men när jag väl började på Instagram så hade jag liknande humor. Men på den tiden, Suleiman-karaktären du syftar på nu, detta är ju Suleiman. Ja. Den varierade. Typ ibland var Suleiman 6 år, ibland var han 50. Ibland kom han från Irak, ibland var han från typ Polen. Typ, hänger du med? Typ, jag hade inte konkretiserat honom, men så fort följarna röstade. För jag ville döpa honom till Abu Aziz. Det var vad jag ville. Men jag lät följarna rösta, och de röstade på Suleiman. Och när jag fick ett namn så utvecklade han en personlighet också som blev konsekvent. Det är komplicerat. Fattar alltså, jag är så fascinerad av hur klok du är. Jag har alltid sagt det när folk frågar mig. De bara, hur är Filip? Jag bara, Filip är saklig och så fucking smart. På gott och ont. Det känns som att vi sitter på föreläsningar. Men det är drama, man. Bro, han säger ord jag aldrig hört. Konceptualisera och vet fan. Man, han ska alltid förminska hur mycket han kan för att han vill komma undan. Det är han, åsna. Han ligger alltid dummare än vad han egentligen är. För då behöver han inte ansvar. Första killen du är berömd som du får skäll efter. Du har käft på dig, brorsan. Du ska inte snacka, mannen. Han känner mer på ett halvår. Vi är ute på 7 livstider, mannen. Kom igen. Gå härifrån. Bara är ett geni. Ni båda är otroliga. Jag är jätteglad att vara eran vän, faktiskt. Det är otroliga. Lyssna, ni vet var det är, kamrad. Bara är stäckt. När jag ser att hans bankkonto går djupt. Mannen. Fortsätt. Så vi kör det. Vad heter han, simmaren? Stephen Hawking. Philips. Michael Phelps. Michael Phelps. Mannen, om det här hade dykt in i hans bankkonto, han hade inte kommit till. Jag hittade inte Michael Phelps. Bara. Jag letade, mannen. Men, Emil, kan du scrolla upp lite i där. Sen så har du också gjort övningskört. Har du tagit körkort nu? Nej. Nej. Men vi har Emil har ett klipp här. Vad är det här för trauma throwbacks? Det här kommer ni relatera till. Är det så? Om det är övningskörning. Ja.
Vi har lite technical difficulties. Technical difficulties. Ja, det blir som att det betalar bredbandsavgiften. Men fan, Filip, du har gjort så jävla mycket grejer alltså. Du har gjort mer. Du har gjort mer. Börja inte med mig. Vi har ingenting på Filip alltså. Kassan, vi får boomerang tillbaka i vår ärslem. Okay. Vi båda har gjort mer, mannen. Jag blev kallad av min agent för den lataste komikern i branschen. Men vad är så här, vad är drömmen? Jag har ingen. Du är jurist. Nej. På gud, jag, det är också så här. Det är också dumt, mannen. För att jag sitter där och pluggar. Ja. Kämpar mitt liv. Jag vill inte jobba med det vid det här laget. Nej. Så what the fuck. Men du är färdig studerad i sommar förhoppningsvis. Förhoppningsvis, om allt går som du ska. Sen då? Jag vet inte. Allt jag vet är jag kan inte relatera till typisk media. Jo, det gör jag visst, mannen. Jag gör att jättefria tider där. Jag menar, det finns... Jag hatar media. Alternativ media. Nej, jag menar, jag känner inte att det finns en roll i tv som 100% jag. Så om du alltid har gått från karaktär till karaktär till karaktär, du vill bara vara i slut, typ, låt mig vara mig själv. Ja. Och jag har inte hittat ett koncept perfekt för det än, så jag är fortfarande i min utforskarfas. Ja, jag fattar. Vet sån där att 20-19-årig svensk tjej som åker utomlands och hittar sig själv. Jag är där. Travel, yoga. Ja, travel, yoga. Pura mindfulness. Ah, jag är där. Ja, jag fattar. Fast jag är där med jobb. Ja, men det är också där man ska hitta. Jag var så här, när jag programledde Mello i vintras med Oscar Sia, där och då visste jag, det här ska jag göra resten av mitt liv. Det är bra att experimentera, för innan det minns jag du pratade. Ah. Programledningen var inte så, det är min dröm. Nej. Du hamnade där, du tyckte om det. Du är grym på det. Tack så mycket. The rest is history, typ. Ja. Jag har inte hittat min sån. Ja, jag fattar. Jag vill ha typ en Judge Judy / Ellen DeGeneres show. Ja, jag fattar. Judge Judy. / Jerry Springer. Fan, ge mig en Jerry Springer. Om Sverige var för Jerry Springer. Wow. Det hade en bra tv. Jerry Springer show. Nu så har vi fått ihop det. Vi har ett klipp här där du ska övningsköra. Är det det som händer? Kolla om det där är pappa. Vad säger du? Kolla om det där är pappa. Yes. Det där är varje arabfarsa någonsin. Man, nej! Övningskör, de tar ratten från en, man. Ja, det där, man har så minne från det där. Gas, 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 lite gas. Det är det, inspirationen till gaslåten. Aha, okej, jag fattar. Det där det kommer. Men du har inte tagit någon körkort? Nix. Inte heller, så vi sitter samma. Mannen, vi sitter Uber och Bolt. Uber och Bolt, ni skyldar oss pengar. Kul. Kan inte du övningsköra med honom istället? Jo, det kan du. Du är en otrolig förare. Ja, alltså, för du måste bara säga, jag är ganska... Alltså, där känner jag mig som fan är där. Alltså, när man skulle övningsköra. Alltså, när jag körde med farsan. Han var men man är hellre, det är en iransk brytning. För en iransk brytning, jag vet inte om jag ska skratta eller bli förbannad. Nej, men alltså... Vi hade kört typ 1-2 gånger. Då när jag gjorde fel, det var så här... Men du vet hur man kör bil? Ja. Varför du kör inte så där som de andra bil? Jag har sagt åt dig, först du lägger ett koppling, den två, den släpper koppling, gas. Varför du gör inte som vi har sagt? Man bara, men bro, jag har kört i 25 minuter. Alltså så ofta. Ja, det var inte. Det spelar ingen roll. Och så alltid så här, du måste lyssna. Du lyssnar inte. Jag säger åt dig gas. Jag säger koppling. Du lägger inte. Du lyssnar inte. Man bara sönder stressen. Det kom 2-3 bil. Du vet, för... Första gången jag körde, då körde jag på en fotbollsplan. Du vet, ja. det var ingen som var där. Sen när jag gjorde typ 3-4 vänder, då skulle jag köra trafik. Man får ju stress. Ja, stress. För att man är i trafik. Det här, persiska föräldrar, de tar bort den där ekvationen. De anser man har gått vidare till level 2. Det där, det existerar inte. Nu vi ska vidare. Ja. Så att jag känner igen den där hetsen från... Ja, från nej, de är katastrof. Ja, men kul att nu har vi fått lära känna Filip lite. För er som inte känner honom. Han är en otrolig man i sina bästa år. Du är ganska hyggad, men är du 90... Jag är 96 år. Du är ung, Nekneva. Oh, du växer fortfarande. Att du är 3 år yngre än mig är helt sjukt. För mig är det helt sjukt. Nej, ni har ändå, alltså, ni är ändå mer established. Folk, när du säger din ålder, folk måste säga, va? Jag trodde du var äldre. Speciellt för 23, 22, där folk blir som 25, jag fattar. Mm. Ja. Mm. Mannen, du är 28, jag är 25. Ja. Är vad fan är du, din pensionär? Jag är 25 plus moms, man brukar säga. Han är 33. 33. 32. 33. Du ser yngre ut än oss, det är håret. Jag svär, det håret. Jag äldre blir ju längre hår får jag. Mannen, det håret mycket schwarzkopf. Professional hair care.
for you. Jag älskar, han kollar på mitt hår med passion. Ögonen är glansiga. Det är vågorna, brorsan. Ja! Vågorna är perfekta. Och sen ljuset reflekterar. Den är jättefin. Wow. Det är en konst. 'Cause I'm worth it, som man brukar säga. Men, vi har i det, även om jag gärna hade suttit och pratat som tre araber som dricker te. Det enda som saknas är backgammon. Så har vi ju lite saker att prata om. Det finns ett par skor, okej? Okay? De här kallas Jesus shoes. De har heligt vatten i sulan. Det finns ju, ni om någon vet att jag har, jag gillar dyra skor, jag gillar sneakers. Oh, kan vi pausa lite där? Ja. Kan du förklara din kåthet med merch, kläder, skor? Nej, men jag tycker det är intressant. Jag gillar att ha skor som ingen annan kan hans få tag i. Skor är dyra än hela min garderob. Nej, men de är inte det, för jag går med dem till, de är det tills jag tar på mig dem och går till Spybar med dem. Sen är de inte det längre. Du är dum i huvudet. Ja, jag vet. Men de är till för att ha på sig. Lyssna, du, vet du vad jag gillar med dig? Jag har alltid sagt till Anis. Anis är enda typ jag kan respektera dem med. För så mycket som han jobbar och tjänar, det makes sense. Gå och lev ditt liv. Hänger du med? Han har råd för det. Jag önskar jag tyckte om något så mycket som du gillar skor. Nej, men det är ett intresse. Men du gillar LOL som jag gillar skor. Okay. Du är level diamond, brorsan. Eller vad vet du vad riot points är för något? Bro, jag har ingen aning. Du vet vad riot points är. Du vet att du spelar LOL eller typ Fortnite, vad du vill. Man kan köpa skins och grejer. Så jag har varit den sämsta LOL alltså spelaren genom tiderna, för att det tog mig 10 år att köpa en enda riot point. Så jag har spelat gratis i 10 år, okej? Okay? Sen slog det mig för ungefär 8 månader sedan. Jag är rik. Jag är rik. Man, jag köpte allt. Skin. Byta olika kroma, olika nyan. Mannen, köp. En efter en. Alltså, jag kan säga så här. Det går ju mer att motivera att lägga pengar på skor än ett tv-spel. Ja. Ja, för skor du har på dig, du går hemifrån. Det, jag kan ge dig den. Men jag höll mig i 10 år. Ja, det är starkt. Fortsätt, förlåt. Men jag kan säga, jag kan inte relatera alls till de här grejerna vi pratar om. Jag sa det till Anders också. Jag bara, om jag köper skor som är fett dyra. Och så börjar det regna. Jag kommer gå barfota. Jag kommer ta mig. Du är, vet du vad jag gillar med dig? Yeah. Du är den mest noggranna människan. Ah, nej, du har aldrig sett något liknande. Har ni sett hans... Bro, du borde ha en crips. Bro, han har hotellbäddning som är finare än på hotell. Och det roliga... Alltså, jag bodde på Grand Hotel en gång. Jag betalade 15 lax för en natt. Okej? Okay? Deras bädd såg ut som Bagdad i jämförelse med vad han har hemma hos sig. Utöver det! Vet du vad jobbiga hos honom är? Först att gå dit... Aromerna i luften. Älskar. Allt det vi älskar. Okej? Okay? Han kommer in. Han har automatiska paff. Automatiska paff. Du vet vad jag menar? Exakt det jag menar. De är guldiga. Puff. Det flyger puff i luften, man sa. Man sa puff. Det ska kännas som du går i Chanel. 100%. Han går framför mig. Jag följer honom. Han har taktiskt lagt en speciell doftflaska vid ingången. Han kommer. Jag följer han. Och han i luften. Jag också. En gång jag var på väg till Rituals och skulle köpa en grej till en kompis. Jag var med honom. Vi tömde butiken. Han var med. Det är så här. Det. I alla fall jag är där. Bror, jag tror jag skulle slänga ut mig och äta en muffin. Den. Bror, jag tror jag var jätterädd för att slänga på fel håll. Så, jag navigerar genom tunneln för att hitta till hans lägenhet genom alla trappor du har. Jag kommer in. Han pratar telefon, businessmöte. Jag är rädd för att störa dem. Så jag håller i det här muffinsgrejen. Jag vågar inte, jag vet inte vad jag ska säga. Allt är så noggrant, mannen. Jag vet inte vad jag ska slänga den helt såhär. Så han bara... Han käkade upp pappret. Till slut du kom och tog den, jag var helt som min herre. Men du vet, det var såhär. Jag bär och Elias, våran vapendragare. Vi åker alltid till Spanien och då bor vi hemma hos Elias, han har lägenhet där. Och det är när man är på semester. Jag är ganska så här obrydd när jag är på semester. Ja, jag lämnar chipspåse där. Ja, jag lämnar det här där. Jag är på semester. Jag orkar inte städa nu. Jag städar sen. Bära, han går runt och städar efter alla hela tiden. Hela tiden. Bro, nej, han vill det är inte. Det är jag vet, jag tycker det är synd. Säg bara, oj, han mår bra av detta. Ja, nej, men jag min hjärna är så här. Alltså, det var en gång, vi var här på kontoret. Det var kaos här. Sen jag satt och redigerade video och Bera började städa. Jag vände mig om, det är flawless. Jag bara, vems kontor är det här? Har det alltid varit så? Ja, jag vet, jag vet inte. Det är jättefin egenskap. Bro, alla kvinnors dröm. Alla tjejer blir kära i Bera, jag säger det nu. Men jag förstår. Jag också, jag är kär i Bera. Men jag kär ditt hår. Okay. Vi kan komma överens om ni båda får ta del av det. Men jag tycker det är jättefint. Och jag avundas av hans kärlek för det. 100%.
Men jag tycker varje sak har sin plats. Och sen så här, det finns inget bättre. Du har rent hemma, du får harmoni. Sen du sitter och njuter. Det bästa jag vet är när man har städat. Du har gjort det fint, ja, du har lagt det. Du har gjort den här gjort det skönt hemma. Sen du gör en skön cappuccino. Sen du sätter och bara kollar och njuter på. Bror, alltså, han har kaffemaskin hemma med kapslarna på en sån här uppställning. Man, i färgkod. Alltså, det är lite sociopat nästan. Det är nästan lite, crazy. För att det är inte så här, vad är you? Det är så här, här. Sagt så. Du vet så. Men jag är helt så här, wow, jag är jättefascinerad. Ja, nej, det är en ära att andas Berras luft. Ni vet vad Avanza är. Berra, du, jag säger, du är affärsman. Du vet. Du är jätteavanza. Du, du är delägare i Avanza. Avanza, jag vet exakt vad det är. Ja. Jag har mina aktier där. Avanza, de hade anställda hos nätmäklaren Avanza Bank ska ha tagit droger på sin arbetsplats. Narkotikahundar ska ha genomsökt banken och hittat knark. Avanza kommer nu att drogtesta personalen. Och då är det någon som har sagt, jag är inte så insatt i det. Det kanske kan vara kokain eller något. Svarar han på frågor som har hittats i lokalen. Och det här blev ju memes. Och så här, det är väl inte en, det första, det är väl inte en nyhet att såna här börshajar knarkar. Ni sett Wolf of Wall Street? Alltså, det är jätteamerikansk kultur, men den har ju börjat komma till, eller den kanske förmodligen alltid varit. Jag vet att advokatvärlden är fylld med sådana. Ja. Men memesen är golden. Här har vi en morgonmöte hos Avanza. Så är det tre streck. Hej, vad skön, mannen. Börspodden. Ja, exakt, vi fortsätter ner. Avanza-personal kommer ut från toaletten. Jag såg denna. Och jag fattar inte kontexten. Ja, nu fattar du. Man, hon är inget att leka med. Anna Bok är ikonisk. Alltså, hon är min förebild. Nej, men hon är, det finns bara en. Jag vill bara se ett reality-program med hon och Gunnar Persson bråka. Ja. Oh. Wow. Vilken grej. Sen så har vi, Avanza har nu startat en intern utredning där de ska ta reda på vilka töntar som inte har dragit ladd på kontoret. Den är fan jävligt bra. Jag försökte ringa Avanza men jag kommer inte fram. Är det någon som vet om de har problem med linan? Den var okej, den förra var bättre. Men varför tror ni, alltså börsen är så fylld med koksade jävlar? Jag har ingen aning. Det känns som att de jobbar rejält sig. Det är typ därför de ska orka. Men jag tror ni att Avanza anställda jobbar rejält sig? Nej. Eller typ wannabe. Eller så har de en bild. Wolf of Wall Street. Ja, exakt. Oh, gud. Det är en sån där bild de har. När man det är jättesynt. Men har de inte hand om andras pengar? Jo, så egentligen borde du, speciellt om du är anställd, så tycker jag det är en indikation på att du är oansvarig. Om du inte kan ta hand om ditt egna välmående. Men jag fattar att om du jobbar på börsen och du ska bara tjäna pengar, alltså inget, om du är för, vet du, det, dealer, heter det så? Mm. Det heter mäklare. Aktiemäklare. Aktiemäklare, tack. Börsmäklare. Jag fattar då, för att du inte egentligen, alltså du är inte så, du ansvarar ju inte över andra människor, du ska tjäna pengar, du hastar dem om du vill, jag bryr mig inte. Ja. Men om du är anställd för Avanza tycker jag det är jätteoansvarigt. Men jag antar att det är en del av kulturen. Jag tror också att det här är så här, de får det att låta som att alla på Avanza drar 77 kilo ladd. Det är säkert någon som har varit på, det är tre personer, säger jag. Förmodligen, alltså, i princip många olika AV du kan hitta så finns någon som drar ladd. 100%. Men, tror ni det här är dåligt för deras varumärke eller bra? Jag tror inte att detta kan ge de här, i alla fall de yngre grabbarna, typ Avanza får lite cred. Hej. Wolf of Wall Street. Hänger du med vad jag menar? De är så här, tänk en privatskola, vita snobbar. Ja. Nu vill de jobba på Avanza. Nu vill de jobba där. Nu älskar de Avanza. Ja, det kanske ligger något i det. Men Avanza är en bank också, så det är egentligen så, alltså, jag vet inte hur stor del av dem som har som jobbar bara med börsen och sånt där. Men jag tror att det finns väl någon som knarkar på varje bank. Ja, men det är det jag ska eller säga. På varje arbetsplats någonsin. Det här händer ju överallt. Ja. Sen kanske det blir, alltså, mer opassande för att det är på just Avanza. Nej, jag tror att Swedbank med ladd hade varit mer opassande. Swedbank vd drar ladd. Jo, men alltså, vilken vd som helst som drar ladd hade varit opassande. De bara, Avanzas vd drar. De bara, fan, skön den här. Jag ska bara jobba där. Så bara, Swedbank vd, vad gör du? Vad tänker du med? Är du dum i huvudet? Ja, så kan det vara. Nej, så kan det vara. Vi går vidare, Donald Trump, på tal om sociala medier. Du gillar ju sociala medier, jag gillar sociala medier. Bär har precis upptäckt sociala medier. Enligt Washington Post uttalade USAs förre president Donald Trump över 37 000 falska eller missvisande påståenden under sin presidenttid. Vänta, menar du att Trump under sin mandatperiod, ja, han ljuger 37 000 gånger på Twitter? De fångar han, med flera hundra på en timme. Det är helt sjukt. Det är ju för fan bra jobbat.
Alltså, det, 37 000 på fyra år. Det är runt, det vad är det typ så här, 365 dagar per år. Men, gånger fyra. Men jag tror de räknar typ in typ. Jag tror de räknar in, om jag rätt mig om jag är fel, men typ han kunde säga under ett tal typ everything is under control. No one has died. I promise no one has died. Då är det två lögner. Hänger med? No one has died. I promise. Jag tror att de räknar in varje gång han fucking ljög. Det är inte olika lögner han kan upprepa. Alltså 37 000 gånger. Det är som att han bara hej och så ljög han om det också. han var i princip han ljuger så. Om allt. Han var i princip så. Han var fucked up. Och varje gång han sänder så här så ljög han. Men nu ska han lansera någon. För jag kommer ihåg att Twitter censurerade sönder honom där i slutet för han ballade ur. Men han vart bannad från Twitter, och Facebook, Insta, överallt. Men det var också så här, Twitter hade också någon så här, när du skriver någonting och det inte är rätt. En faktachecker på Donald. Ja, där det står så här, det här är inte sant. Och förstår du när USAs president twittrar någonting och Twitters faktacheck säger han ljuger. Det såg väldigt roligt ut. Det var inte typ han ljuger, han kunde säga någonting om corona minns jag. Ja. Så sa de typ, for correct information about the coronavirus. Precis, bla. Det är väldigt roligt. Men nu lanserar han sitt egna sociala nätverk. Som heter, han gjort det? Han ska göra, han håller på med nu. Det heter Truth Social. En beta-version för inbjudna gäster väntas i november och en full lansering planeras under Q1 2022 enligt pressmeddelande. Vi lever i en värld där talibanerna har en enorm närvaro på Twitter samtidigt som er favoritpresident har tystats. Det är oacceptabelt, säger Trump. Den här shunons självinsikt är alltså, otrolig. Han är så jävla egenkär. Han är helt sjuk. Jag antar att det här ska han inte bli bannad. Så det vad jag stör mig på mest med honom är att hans parti historiskt, speciellt de nu som supportar honom, har alltid varit för att privata aktörer ska få göra vad de vill. Så exempelvis om det kommer in typ, det var ett fall där typ ett svart par ville ha en bröllopstårta och de nekade dem, eller ett homosexuellt par ville ha bröllopstårta och de nekade dem. Då var typ, alltså the Republicans väldigt så här, man får bestämma själv, allt bestämmer så allas fria vilja. Okej, Twitter är en privat aktör, Twitter har regler som ska tillämpas på alla, du bryter mot dem, varför får inte Twitter bestämma själv? Nej, jag fattar, bland sig mot sig själv. Hänger du med? Det var mycket så här, vet du, våra rättigheter. Jag tror det är Second Amendment, tror jag det är deras typ yttrandefrihet. Vår bror, det är riktlinjer. Twitter är inte ditt liv. Ingen har sagt du får inte prata i verkligheten. Här får du inte göra det. Fuck off. Han går mig på nerverna. Han har egna reglerna, snubben. Men alltså, det som är, på tal om det här så har Emil tagit fram några saker som Trump har sagt som är dumt. Han råkade säga fel. Lil Pump, som är en rappare 20-årsåldern och också är en MAGA-anhängare. MAGA står för Make America Great Again, som är hans slogan. Han deltog vid ett av Trumps rallies, det så här, när de är ute på turné och pushar folk att de ska rösta på honom inför valet 2020. Och där presenterade Trump Gucci Gang-rapparen som Lil Pimp istället för Lil Pump. Det är väldigt roligt. Hur oklar kombo, duo, Donald Trump och Lil Pump. Ska vi ge Trump en non-cred? Vad jag respekterar på honom är han sket vart du kommer ifrån. Sa du, Trump har rätt, han gillar dig. Ja, jag sa noll. Han sket i det. Men jag älskar också det, den här herran som var när A$AP Rocky åkte fast där. Ja. Och han bara, jag ska ringa Sverige, de är mina vänner. Han skulle ringa Stefan Löfven och lösa ut honom. Alltså, han var så fucked. Han har egna regler nästan. Ja. Alltså. Han har förträffliga medicinska kunskaper. Det är tur att Trump inte jobbar som läkare, vilket vi alla nog kan hålla med om. När coronaviruset kom och vi snart insåg att solljus och alkohol för händerna var något som fungerade effektivt på viruset, fick Trump en snille blixt att man på något enkelt sätt kunde initiera ljus och desinfektionsmedel direkt i kroppen. Hälsoorganisationerna var ganska överens om att det här inte var en bra idé alls. Do not do this. Det finns flera anledningar att det skulle vara farligare att initiera det här än viruset själv. Okej, en fråga bara. En fråga. Du vet att när alla rättar Trump, hans anhängare stöttar han ännu mer. Så för att trots att det gjorde de det här på riktigt. Alltså vissa initierar på riktigt. Oh my god. Ljus var väldigt svårt att initiera. Hur fan ska det? Man bara kolla upp mot himlen. Men hur tror ni
han gjorde för att få så lojala följare att även när Twitter checkar dig så är de på hans sida. Jag har ingen aning. Jag tror att det handlar om... Nej, men det är väl lite så här... Vad var hans sakfråga? Han skulle build a wall. Det ja, men lite... det var typ han släppte i princip det. Eller han, fann, han byggde ju aldrig väggen. Nej, han sa att Mexiko typ... skulle betala för det också. Ja, men det är typ... Hur dum måste... Hjärndöda måste USAs befolkning vara för att tro på det. Men skit i det. För det är inget som bara påverkar hänt i USA. Man kan säga att speciellt historiskt finns det många sådana här ledare där oavsett all källkritik i världen och alla forskare i världen så väljer de ändå att tro på dem. Hur går det till? Alltså jag har en liten teori att en vacker dag kommer Trump komma ut och bara it was all a prank. Y'all are idiots. Jag hade hoppats, men jag tror inte. Det hade varit väldigt kul. Jag tror att vi har svårt att acceptera hur dum den killen är. Nej, det är roligt. Men jag tror att det är lättare för honom att komma undan när han har gjort så skumma grejer. Han har sagt så många sjuka saker. Så att det bara rinner av. Varje sjuk grej han gör, det rinner bara av. Ja. Här är vi. Ja. Också att media visste aldrig hur de skulle reagera till slut. Nej, det går inte. Det är president. Det är ju the third world leader, eller vad kallar de det? Supreme leader. Han har styrt ett land genom Twitter, kan du tänka dig? Ja, men det är också inte bara ett land, det är USA som Men det är det jag menar. Det var inte Bangladesh. Nej. Det är som att du sitter och spelar den här LOL, League of Legends, och du är president. Så du är president för ett land och du spelar Counter-Strike. Och sen bara, jag är president, jag ska twittra. Men bara hans idéer om allt var så fascinerande, han var så intressant. Men de säger ju att USA gillar, det är ju Hollywoods... hem, de gillar underhållning. Så är du underhållande kommer det automatiskt gå bra för det. Men det är också så här, förstår ni när han fick den idén? Han bara okej, solljus det är bra för mot corona. Hans sprit, det är bra för corona. Jalla, vi slår ihop. Men han var som en sexåring. Det är så. Du vet så här, det här funkar skitsamma, vi kör. Och med all självförtroende i världen, det respekterar man honom. Vad han sa det med värsta självförtroende. Till slut, alla trodde på det han sa. Förstår du att det är på den nivån? Han är dum i huvudet. Vad heter det? Vi har en punkt där som Emil har döpt till. Vänta, säg det en gång till, tack. Kan du läsa den där, Emil? När Trump hade testat sig för covid-19 kom han tillbaka med positiva provsvar. Att det var negativt. Eller som han sa det, positively towards the negative. I tested very positively in another sense this morning. I tested positively towards negative, right? I tested perfectly this morning, he continued. Meaning, I tested negative. Alltså han måste ju fattat vad han håller på med. Alltså din röst är sjuk i huvudet. Ja, men nu jag ser det. Wow. Ja, den är sjuk. Jag tänkte bara tänka om, jag aldrig någonsin vill ändra min röst. Nu vill jag ändra min röst. Ja. Ge mig den. Börja prata så här. Men alltså, han måste ju fatta vad han håller på med här. Han måste ju fatta att det här är ju inte bra. Nej. Någon måste ju, för han är för fan president. Men det är så sjukt att han kan hålla på så här och vara president. Ja, för det är så jävla. Men han kom ju undan med det, så jag förstår. Men gjorde han någonting bra? Jag har ju inte insatt i politik. Alltså, allt är ju relativt. Det finns ju alltid något bra. Problemet är ju att när det kommer till politik, vad jag hatar när man tänker på presidenter är vad någon president har satt för typ rot nu kanske börjar typ blomstra om 10 år. Ja. Jag har en till här. Som ett barn heter den här. Varsågod och läs, Emil. Flera gånger har Trump kallat Nordkoreas ledare Kim Jong-un, våran käre som vi har snackat om innan här, med vad var det, trippla födelsedagar och inget rövhål och grejer. Exakt. Han har då kallat Kim Jong-un för Little Rocket Man. Ändå bra namn. Det där är så här, när du vill göra riktigt så en bebis av någon. Ja, exakt. Why would Kim Jong-un insult me by calling me old when I would never call him short and fat? Oh well, I try so hard to be his friend and maybe someday that will happen. Detta är verkligen grundskola. Ja, det här är så korridors tvister och intriger. Det här är skolgårds aura. Och även då skäms man om du kommer ut offentligt, man typ viskar i skolgården. Ja. Jag kom på en grej nu, jätteweird. Jag vill se han betygsätta olika sovrum. Se vem betyder. Bära, ja. Bära. Olika bändningar. Han kan komma också med tips om hur man kan förbättra. Ja, mannen, va? Fuck Fab Five, vad de hette, mannen. Gå hit den här, mannen. Älskar Fab Five. Jag minns bara att min stora syster kollade på när jag var yngre. Så jag minns att det var inte så design. Ja, exakt. Mannen, gå fixa du, mannen. Ja, jag kommer. Fuck då, mannen. Vi har Fab Irani. Fab Irani. Fab Teherani. Ja, det här, jag kommer ihåg det. Ja, det var de fem... homosexuella säger man. Kolla, mannen, gå och ta deras plats. Ja, gå och hämta faktiskt. Fem iranier. Alltså, med min frilla skulle kunna faktiskt kvala in i alla fall. Alltså, jag ska inte ljuga. Jag har en fråga till dig, Filip. Men passar inte han in i design
arkitekt. Jo, han är otrolig med allt. Inredning. Alltså, jag ringer han och ber om tips. Du är skitgrym på sånt. Ja, tack så mycket. Otrolig. Tack. Men jag har en fråga till dig, Filip. Mm. Vad är det värsta mest på sociala medier, tycker du? Ah, vad bred fråga. Nej, men så här, för, okay, när var senast du tänkte, du satt på Instagram eller TikTok eller whatever och tänkte bara, vad fan, det. Jag har märkt att jag i alla fall personligen inte utvecklas så mycket på sociala medier, för att kritiken jag får är ofta från obildade, okunniga, de behöver inte svara yngre, de kan vara i vår ålder, som inte är särskilt bildade inom ett specifikt område, men alla på sociala medier känner att allas åsikter är lika mycket värda. Ja. Så de känner deras åsikt lika mycket värd som typ en forskare. Ja. Så vad som händer är, jag har tagit del av kanske en studie, jag har läst något, jag argumenterar, jag är jätteöppen för kritik. Ja. Så kritisera gärna så att både jag lär mig av kritik, men också får möjlighet att försvara mig så att jag växer i min uppfattning av grejer. Men kritiken jag får grundar sig att de inte ens förstår mitt, alltså vad är det? Inlägget jag har upp till att börja med. Ja. Så då blir det att jag istället måste förklara för dem vad jag har skrivit. Ja. Som de inte fattar. Sen tolkar det på annat sätt. Sen blir det en annan stor grej. Så jag har inte fått lära mig något. Tvärtom, jag har fått säga någonting. Sen behövt förklara vad jag säger. Istället för att faktiskt utvecklas med det. Alltså det är bokstavligt talat som att. Så här. Jag har fucking inrett mitt sovrum. Ja. Jag kallar på den här jäveln dit. Ja. Och säger, varsågod, ge mig kritik. Ja. Då vill jag höra, vad är bra? Mm. Vad är dåligt? Vad behöver, alltså, nödvändigtvis inte vara bra eller dåligt, men hur kan det förbättras? Vad finns det för olika alternativ? Vad skulle du para ihop det här med? Du fattar min poäng. Typ, ge mig något! Mm. Jag blir sovexpert. Ja, jag blir sovexpert. På gud, vilka kunder har du för rekommendationer? Ja. Vilka puff finns det? Du vet, ge mig grejer. Men det är som att jag gör det och så kommer de och säger, ej, är det här täcke? Jag trodde det var filt. Ja. Sug min mannen, va? Det här är inte täcke. Du kan det här för täcke. Ja, men den här är faktiskt filt. Ja. Och täcke stavas med e och inte med, mannen, vet du, jag lär mig nu ingenting. Nu måste jag bara förklara för dig vad ett fucking täcke är. Ja. Så då, jag utvecklas inte där. Okej. Okay. Men känner du att du får mycket kritik på sociala medier? Nej, men jag, alltså, jag är också dum i huvudet. Typ, jag exploderar på sociala medier. Om jag går in och är arg på folk. Då, ja, men du också. Vi är ju väldigt olika på sociala medier, skulle jag säga. Mina sociala medier handlar om en sak. Och det är roliga saker som jag gör, få folk att skratta och le. Mm. Och känna saker. Typ så här, alltså det kan vara, då syftar du mer på YouTube att vi ska få göra reaktionsvideo och folk ska dö av garv. Jag är liksom, jag är inte den som har hjärtefrågor och alla de här viktiga grejerna, för jag är en ärthjärna. Jag ska inte yttra mig om saker, för jag vet inte. Men det är bra insikt. Jag har inte jättemycket koll. Jag går in och kollar på dig istället som förstår saker. Du har bra koll. Men vad jag gillar med dig är att du är ödmjuk inför din kunskap om någonting. Så om du märker att jag kan inte mycket om det här, jag lär mig om det istället. Ja. Tyvärr är de flesta inte så. De vet att de inte kan ett skit om det här. Men då ska de lägga sig i som att de är riktiga Al Jazeera-journalister. På gud, ni vet inte ett skit, mannen. Gå och läs en bok. Gå och göm er bakom en scen. Ja. Men jag blir fascinerad av, och jag har mycket respekt för din ork. Jag orkar inte längre. Jag har ju slutat i princip. Ja, jag är inte politisk längre. Så du mitt inlägg igår? Nej. Jag delade upp min Twitter-tråd på Insta-story. Ja, jo, den såg jag. Såg du hur lugn jag var i min ton? Ja, du var väldigt sänkt alla. Jag har, bro, det finns ingen affekt längre. Nej. För folk fattar inte. Så om jag tar ställning nu är jag så här. Låt mig vara lugn och pedagogisk och möta er. Ja. Så att vi inte behöver bråka. För att hellre, typ jag minns när jag började skriva mitt examensarbete. Eller början på det. Jag bara, abo, det var länge sedan jag behövde utmana mig själv. Mm. Och jag bara, aha, det är vad jag sökte. För jag tror jag sökte utmaningar på Instagram när jag på ett sätt hade växt ifrån många av min mål, mycket av min målgrupp. Ja. Om det makes sense. Ja. Den är jobbig. Det andra är allt bullshit. Ja. Det är mycket skit. Allt är fake. Ja. Börja där, vilka där. Så när du vet allting är fake, det är också svårt att vara glad. För det är fake. Ja. Så vad ska jag vara glad för? Ja. Tre, alla falska spel.
typ, jag och Anis är en av få där typ, okej, okay, vi känner många, vi kan ha kul med många, men du ser inte mig och Anis i klicks 24-7, typ. Vi är en del av det här klicket, nej. Och vi är det här klicket, och vi ska dela stories, och bla, fuck you. Samma sak med typ så här, event, jag går aldrig på event. Nej, om vi går ju Anis för oss själva, vi typ, snackar skit om folk, och sen går Men det är ju så här, det är, man kan ju gå på så här galor, typ Kristallen och det här. Men om brorsan, Ideal of Sweden ska lansera nya skal, skicka inte ens en inbjudan till mig, för jag går inte ens dit om jag får betalt. Jag gick till ett sånt event en gång. Det var ett Celsius event, okej? Okay? Jag gick dit bara för att jag inte gått på sånt event innan. Jag tänkte bara, ej, influencer event, låt mig testa. Ja. Jag går dit, jag vill inte säga från vilket företag, men jag fick samtal från företag dagen efteråt om att alltså vissa fick höra att du skulle vara där, de vågade inte gå dit för de skulle få panikångestattacker. What the fuck? Va? På gud, jag var övertrevlig. Men de visste vad jag visste, de gömde, som de hade fejkat på sociala medier och börjat snacka skit om någon jag känner. Så de var rädda för att jag skulle säga sanningen. Om du är rädd för sanningen för att du har ljugit på sociala medier, kom inte och hämta panikångestattack på mig. Man är gått och ta det med din psykolog. Utöver det, när jag är på event, Anis har sett, jag är jättetrevlig. Ja, du, men du är mingelkille. Jag är mingelkille, jag och Anis, vi är trevliga. Ja. Hej, hallå! Social kompetens besitter vi. Ja, hur mår du? Jättebra! Men just det här eventet var 90% Ex on the Beachare, Paradise Hotellare. Man, jag är jättetrevlig. Bror, jag är minoriteten där. Jag är the outsider. Jag är the outcast. Jag är den ni hatar. Ja, men det är också så här. Hur alla, fick ni panikångestattack? Ja, men också så här, den typen av profiler, skulle man kunna kalla dem. De tycker ju att de är the shit. Tills vi är där, och då får de panikångestattack. Kan jag hjälpa? De verkligen har intalat sig själv att de är bättre än gemene man. Ja. Vi är överlägsna andra. Så när du inte är imponerad, eller du inte vill ha med deras fattiga följare som de köpte från Indien för $50. När du inte är imponerad av det, plötsligt är de, jag vet inte vad jag tycker om han här. Han har alldeles för hög guard uppe. Bro, min guard kan vara längst ner i marken. Jag kommer inte att se om ditt skit, för det är jätteuppenbart. Fuck off. Innan vi visste hur event var, man trodde event var häftigt. Ja, jag gick på en gång. Jag kommer ihåg det som var igår. Jag gick på en. De gav ut gratis pizza slice och margaritas. Oj. Jag var där efter jag hade ätit min pizza slice. Jag tittade mig runt och kände, det här ger mig ingenting. Exakt. Jag hade fått ut mer av att gå hem och spela fucking Warzone eller jobba eller. Men vi båda är gamers på det sättet också. Därför gillar det mer. Ja, men jag kan också säga, det finns, jag kan komma på 3000 grejer som är mer givande än det här. Jag har ingenting här att hämta. Jag har ingenting gemensamt med människorna som är här. Där och då, jag bara, min tid är alldeles för värdefull. Men typ nu hade TikTok ett event på Gröna Lund. Ja. Okej. Okay? Det gillade jag ändå, för det var bokstavligt som att du gick runt i din For You-page. Men det är nice. Fattar du? Ja, jag hör så jag träffade människor jag annars inte hade träffat. Ja. Bla bla bla. Man vet så. Ja. Ej, jag hade träffat dem innan. Det var ändå kul. Men jag var också sån. Jag var där en timme. Det var kul. Jag stack. Ja. Så jag kan uppskatta vissa event att man träffar folk i branschen som man faktiskt genuint tycker om. Ja. Typ så som typ Kristallen, och okay, nu är det en gala. Ja. Men om du typ, ja, du har också träffats vissa event. Det är kul, ska du vara där, jag ska vara där. Vi ser också roliga när det händer någonting. Ja, men typ menar, Gröna Lund. Ja, men ta den. Ja. Men jag menar överlag, låt säga någon ska ha ett event. Ja. De ska släppa en ny fucking energidricka. Ja. Om jag vet att Agnes kommer vara där eller andra branschen är där, låt säga du också ska vara där. Jag kan ändå se det som en rolig grej. Ja. Okej, grabbar, det var kul att du kunde lätta på hjärtan. Den här terapisessionen kommer gå mot ett slut snart. Jag som är utomstående terapeut kan säga att ni verkar vara två gamers med social fobi. Det är det du låter så. Men du, nej, du är likadan. Jag vet folk i din bransch också. Du skiljer dig också från dem. Ja, jag skyller mig från dem, men jag vill bara flika in, om ni vill kunna sätta fingret på vad ni har utifrån, jag hör ni gillar Warzone, Morzone, ni gillar inte att gå på event i sociala grejer, vet. Var hemma och spelar fucking data, vad är det med? Det är bra lösning. Käka Gorbis piroger och så. Du är ju likadant, du chillar också typ, många i din bransch har sån konstant press att konstant mingla och fixa kontakt, du är inte sån. Nej. Man är prata! Nej! Jag väntar på en förklaring. Jag satt såhär. Nej, och så kollar han ner. Jag måste ta ner energin här ner. Prata! Alltså, det roliga är att Berra, han har sagt i många avsnitt när vi har haft gäst, att det är svårt för dem att hänga med i vårt tempo. För att vi håller väldigt högt tempo. Jag kände att Berra blev omsprungen idag. Omsprungen, brorsan? Jag kände bara att det fanns inte ens en väg in på den här vägen. Men du vet när jag och Anis pratar,
Vi kan prata i mun på varandra. Ja. Och jag hör han och han hör mig. Men vi tar ut vårt också. Ja, jag fattar. Men jag är fascinerad. Jag tycker det är intressant att lyssna. Jag sa det. Det är som att sitta med min farsa, hans farbror, och ska prata om vad de gjorde i Teheran 83. Och jag bara, cool, vad fint det här. Jättetrevligt. Det här har varit ett otroligt avsnitt, Filip. Jag skulle kunna sitta så här och prata med dig i 40 år. Men då. De vet inte, lyssna. Han är inte så oskyldig som många tror. När kameran stängs av och Berra är fri, Berra snacka. Tro inte någon kan köra över Berra. Vill Berra köra över dig, du har ingen chans. Omöjligt. Jag har aldrig träffat någon så, vet du vad som förvånar mig med honom? Jag måste bara säga det innan jag avslutar. Han är, du är kvick, okej? Okay? Det är alltså en av de kvickaste. Han någonsin. Är en av de kvickaste, så det skrämmer mig när han håller käften. För vad tänker du på just nu, mannen? Han samlar tankar. Ja. Han är väl, du är verkligen you, mannen. Du är jättemycket you, Netflix. Min mamma sa, tala i silver, tiga i guld. Det har du svarat. Och saffran i platinum. Men det var alltså, intressant att lyssna på den här lilla, vad ska man säga, tillbakablicken som gjort. Alltså, väldigt kul för att dela. Ja. En liten del av den här experimentet som du har diskuterat. Men som sagt, om ni har svårt med sociala evenemang och sånt där, så kan ni gå hem och ni vet ju vad ni har i det här krigsspel och såna grejer. När ska du byta oss in i event? Jag har aldrig fått gå. Ja, men jag ska det kommer. Alltså, nu har de precis öppnat upp. Det var corona i 2 år. Man, vet du vilken promo du kan få? Jag och Anis hoppar in i ditt event. Ja, faktiskt. Nej. Jag väntar på hans alltså, Schwarzkopf-spons. Ja, jag också. Schwarzkopf, ni är skyldiga bära pengar. Schwarzkopf! På gör er själva en tjänst. Eller head and shoulders eller dubbel dusch. Det är bara välja. Euroshoppers egna schampo. Tider man, paraklastider. Ja, det luktar. Alltså, när jag bodde i Farsta, brorsan, det enda vi hade i den där duschen. För det var antingen du köper shower eller du köper schampo. Här, det var dubbel, brorsan. Det var 2-in-1. Vi sparade pengar. Men det är där någonstans vi kommer avrunda ett enastående avsnitt. Filip, du är alltid välkommen tillbaka. Men för er som saknade Berra så är han tillbaka som vanligt någonstans. Jag tycker det känns som att vi har kört över han, mannen. Nej, men det, ibland är det så. Nej, men vad fan, det, jag tycker det var trevligt. Alltså. Det var kul att vara som åskådare. Jag är statist.se, du kan anställa mig, lita mig där. Det är så Sagan och ringen de här som spelar träd och grejer. När huvudkaraktärerna springer förbi dem i kameran. Spelat. Och kom ihåg att ge oss 5 stjärnor där man ger oss 5 stjärnor och följ, prenumerera om ni kollar på YouTube, gilla, prenumerera, like, kommentera. Jag älskar kommentarerna, jag älskar att se folk diskutera det vi faktiskt diskuterar, det är väldigt intressant. Kul med oktober också, sober oktober fortsätter. Vänta, kommentera? Just alltså, det går på YouTube. Ja, varför tror du det är 77 kameror i ditt ansikte? Han bara, vad filmar ni? Nej, för när man kör podd, vi snackar extra. Ja. Så jag glömmer bort att det här är... Ja. Bro, det här är ett talkshow. Jag tar inte till nästa nu. Alltså. Det här är ett talkshow. Det här sänds i 33 länder. Ja, öppna kanalen i varje land. Jag har släktingar. Men tack så mycket. Filip, du är alltid välkommen åter. Har du någonting som händer nu som du vill göra reklam för när vi ändå är igång? Hans framtida hairline. Och med det jag sagt, mina damer och herrar, då är vi igång. Då är vi igång. Ajalla. Ajalla. Bye bye. Yeah.